What up bitches! Och välkomna till den här quizme videon! God damn, we're back! We are back! Om det här är första videon du ser på den här kanalen I am fucking sorry <laughs> Säg något annat! <laughs> äh, men det här är i alla fall en serie videos där vi besöker quizme.se där barn lägger upp egna quiz och så gör vi de här quizen! Och sen hatar vi livet ungefär Jag är inne här på de senaste quizen som är upplagda och vi har ju massa... <laughs> Vad kan du om mopsar? <laughs> Eller varför du? magen och tarmarna? <laughs> <går> Vilket barn gör ett fucking quiz som tar mig, magen och tarmarna? That is weird, men okej. Okay. Innan vi ska så kan jag säga, om du inte följer mig på Instagram, gör dig att heter jag där. Jag försöker publicera så mycket saker jag bara kan på Instagram, Jag blir väldigt glad att ni vill följa mig där också. Tack så hemskt mycket till er som gör detta. Also, det finns merch för den som är intresserad, länk i beskrivningen om du vill support your boy. Feta hoodies, jag har designat dem själv. Tack så hemskt mycket till er som stöttar mig på alla dessa olika sätt. Nu, låt oss Tar de här quizen. <laughs> Vi börjar med magen och tarmarna eller? Jag är jävligt nyfiken på vad som finns i magen och tarmarna quizet. Det känns som det är real fucking stupid. Eller så är det ett seriöst quiz så det är fett svårt, jag har ingen aning. <laughs> sväljningen? Sväljningen, verkligen. Is that a word? Är sväljningen ett word? Jag måste fan googla sen. Skär i flera delar som till exempel att... Det var en ytterst Märklig meningsuppbyggnad måste jag säga. svällningen sker i flera delar som till exempel att öppningen mellan näshålan och svalget öppnas. Struplocket fälls ner över luftvägarna. Matstrupen pressas mot luftstrupen. <laughs> Vad fan har det här med magen och tarmarna att göra?! Red right off the bat så det är helt fel ute! Men okej, okay, sväljningen. <laughs> <laughs> När man sväljer, vad är det som sker då? Det som sker i flera delar som till exempel, ja, jag förstår ingenting, skitsamma. Öppning mellan näshål och svalget och öppna, struplocket fälls ner över luftvägarna. Malstrupen pressas mot luftstrupen. Jag antar att det är struplocket fälls ner över luftvägarna. Fast ser känns som att du borde kvävas. Men är det, det är väl inte en öppning som öppnas och stängs mellan näsa och mun? Det är ju bara öppet hela vägen. Nej, nej, nej. Struplocket tar vi, jag vet inte. Nu måste jag googla om sväljningen är ett ord. Sväljning? Det är fan ett ord! VA? Sväljning? På riktigt? Nej, nu skojar ni. Nu skojar ni med, mig med Wikipedia. Sväljning är väl för fan inte ett ord. Jag ju att svälja är inte sväljning. Åh, oh, min sväljning säger man ju för fan inte. När man sväljer och transporterar man föda från munhålan ner till magsäcken, ja. Okej. Okay. Sväljning kan in i fyra olika delar. Den preorala fasen, den orala fasen, den originala fasen och den esofegala fasen. Jävla! De är, är olika faser, de är olika förprogram... Ja skitsamma. Jag ska inte, inte snälla in på sväljningen. Back to tarmen, I guess. Kemisk nedbrytning av maten innebär att... Det är fan ett seriöst test, vilken grej! Okej. Okay. Maten trycks framåt i magen och tarmen. Maten tuggas sönder i mindre beståndsdelar. Nej, nedbrytningsämnen bryter ner i mindre beståndsdelar med hjälp av enzymer. Det måste väl ändå vara detta, det är en kemisk nedbrytning, och näring bryts ner, det lär ju vara detta. Vilka delar sköter den mekaniska bearbetningen av maten? Vad är det här? Vem har gjort det där? Jag älskar att det stod vilken användas som hade gjort det här. Är det en vuxen människa? Är det ett barn? Om det är ett barn då är det ett fett konstigt barn, jag är ledsen. Men vi en fan snöar in på tarmen när man är ett barn? Men en fan är det annars som har gjort det här? Är det någon jävla tarmläkare? som försöker utbilda barnen. Det skulle kunna vara typ en, någon form av biologilärare. Jag har ingen aning. Vilka delar sköter den mekaniska bear bearbetningen av maten? Det är fett svåra ord också. Tänder och tunga. Glatt... What? Det är riktiga sådana här vem vet mest-frågor. Glatt muskulatur i magen. Magens och tarmens väggar. Bukspottkörteln. Vilka delar sköter den mekaniska bearbetningen? Vad menar ni med mekaniska bearbetningen? Vad är det för jävla ordval? Mekaniska bearbetning <tryck> Vad innebär det ens? Det är mekanisk? Det kan ju inte vara... Är det tänder och tunga? Jag tänker att man liksom biter sönder maten. Det är ju... Är det mekaniskt? Jag har ingen aning. Glatt muskulatur i magens och tarmens väggar. Vad fan innebär det? Jag tar det, jag vet inte vad det betyder. Vad innebär att maten spjälkas. Det har jag inte, ja det ordet har jag hört tidigare men jag vet inte fan vad det betyder. Det blandas med saliv, det bryts ner i mindre beståndsdelar eller det tas upp av kroppen. Spjälkas. <laughs> vi är ju en lång väg att gå också, det här, vilket jävla quiz det här var. Jag ångrar mig lite att jag tryckte på denna men okej. Det bryts ner i mindre beståndsdelar kanske, jag vet inte, spjälkas. Spjälkandet! Liksom, nej ja, jag vet fan, vi tar det. Vilket påstående stämmer? Den övre magmunnen hindrar att magsexinnehållet kommer ut i tarmen Nej det kan ju inte vara rätt, jag menar vafan. Det är den övre magmunnen, det borde ju vara uppåt. Den övre magmunnen kallas också Pylorus. Pul, pylorus Den övre magmunnen hindrar att magsäcksinnehållet kommer upp i matstrupen, måste vara det. Hur lång tid tar det? Normalt efter en måltid när magsäcken är tömd. <laughs> Jag hoppas det, för att säga för det är ju jävla fun facts. Jag var inte beredd på att det skulle vara liksom ett seriöst test. Jag trodde det skulle vara något jävla eller lolle -lo som det alltid är. Men nej tydligen inte. Cirka ett dygn, cirka fem timmar, cirka 30 minuter. Det lär ju inte vara ett dygn. Nej men inte 30 minuter heller. Fem timmar, kan det, kan det stämma? Man blir hungrig igen efter typ 5 timmar. Levern har flera viktiga funktioner i kroppen, till exempel. Det är med ett inälvstest, det är inte så mycket magen och tarmen. Vad fan har levern med tarmen att göra? Bilda nya celler, ta hand om upptaget av syremolekyler eller producera galla. Vad fan... Vad fan vet jag? Jag har ingen fucking aning! Bilda nya celler... Det är väl inte topp? Syremolekyler, syremolekyler tar vi för fan upp av lungorna. Skulle du säga galla, man kan ju spy galla men kommer det ifrån levern verkligen? Jävligt tveksamt, jag vet inte vad levern är i förhållande till magsäcken om de hänger ihop på något vänster. Men varför skulle, cell varför skulle levern bilda nya celler? Det känns inte rimligt heller. jag är galla, jag har ingen aning. Var sker framför allt absorptionen absor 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 av näringsämnen till blodet. Blindtarmen, tunntarmen och tjocktarmen. Det måste väl ändå vara tunntarmen, eller? Vad kommer först? Det kommer tunntarmen först, sen kommer tjocktarm. Måste vara tunntarmen. Anledningen att... att tunntarmen... Vad är det här för fucking quiz? Det där är slut, jag har inte hundra frågor! Anledningen till att tunntarmens vägg är formad i små veck är att ytan som ska ta upp näringsämnen blir så stor som möjligt. Att transporten i tarmen ska gå så fort som möjligt. Inte något vatten ska tas upp av tarmen, det lär ju vara det här för jag gissar att det var tunntarmen som tog upp näringen så det, vi fortsätter på det spåret. Tarmarnas rörelse som hjälper innehållet framåt kallas absorption sympatisk aktivitet eller peris What? Peristaltik? Det är ju inte absorption för det är väl att man absorberar någonting antar jag Sympatisk aktivitet, kan det Det måste vara det där konstiga. Vad innebär begreppet metabolism? Det är väl ens närings, eh, såhär, näringsomsättning eller vad heter det? Ämnesomsättning, ja precis. Vissa näringsämnen är essentiella. Vilket innebär att de är snabba på att ta sig upp av kroppen, inte kan ta sig upp av kroppen, livsnödvändiga, livsnödvändiga. <tryck> OOOHOHOHOHOH! <laughs> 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 FUCKING tom -om -om master RIGHT here BITCHES! 11 AV 12! WHAT? Jävlar vad jag höftade dig! Vilken, jag, jag fick såhär, det här! Vilken del sköter den mekaniska bearbetningen av maten? Var det jag hade fej på? Där sa jag ju muskulatur, när det var tänder och tunga. Så jag antar att det var det här jag var inne på, att det skulle liksom, man ska äta sönder skiten. ASSÅ alltså, JAG FUKING HALLAR RÄTT! WHAT?! Hur är det ens möj <laughs> möjligt? God damn, Okej, okay. your boy is fucking allmänbildad! Right. Det kommer att vara så jävla märkligt nu för nu kommer vi gå från det där, som var super seriös och så kommer vi klampa rakt in i nått skit, det vet man ju. Hur mycket kan du om tapirer? <laughs> Absolut, tapirer is Är detta en tapir? Den här, eller det här, det är en myrslok väl? Den är också upp och ner om man ser den knappt. Absolut inte, vad trodde du eller? Ja. Nu är vi inne på mer familiar territory här, när det bara är total skit. Inte vet jag! Ja, det är ett bra svarsalternativ. klart har du aldrig sett en tapir? Nej, det är inte en tapir. En tapir har ett extra ben, en snabel, eller två horn? Ja du, De har väl isch i en snabel va? Fast det är inte riktigt en snabel, är det det? Det är ju inte som en elefantsnabel, det är väl mer bara en väldigt hängig nos. Men skitsamma, en snabel. Det är inte många frågor denna, vi är redan två, två tredjedelar in. En tapir kan inte vara grå, svart, vit eller beige. Det kan väl inte vara, vad kan inte vara? Svart? Vit? Jag har är ingen annan. Grå? Beige? Jag har ingen aning, det känns som det kan vara alla de här sakerna men vit antar jag. Två av tre! Sitka Uppåt! Men jag svarar inte i svart, jag tryckte på vit, men okej. Okay. Men det var berge. Den kan inte vara berge. Warriors! Jävla warriors! Vad är det här för skit? Det här är något jag inte vet vad det är. Vem är ledare för åskklanen? Blåstjärna, Taggstjärna, Snedstjärna, Långstjärna. What? Vad är det här för mörk? Det här är någonting jag, jag har hört, nu är jag gammal igen. Nu är jag gammal och vet inte vad det här är. Snedstjärna låter bra. Vad heter stenen som alla nya ledare får nio liv av? Månstenen, Blåstenen, Klanstenen, Storstenen. Det känns som det är Klanstenen. Jag har ingen fucking aning, jag vet inte vad det här är för någonting. Jag har aldrig hört om ens. Är det en bok? Är det ett TV-program? Jag har ingen fucking aning. Var träffas klanerna på tingd? Tinged. Vid Månstenen, vid, det är mycket, <laughs> det är mycket Månstenen här! Vid Månstenen, vid Åskstigen, vid Fyrträden. Bo, jag antar att det är modern, mo, modern munnen. kan det vara det du menar? Eller är det modernmunen? Jag har ingen aning. Ja, var träffas klanerna på det här? Vad, är det, vad betyder det här för något? Tind? Är det Månstenen eller är det Åskstigen? Jo i fyrträden. Varför kan inte asktass bli en krigare när hon blir stor? Ja, asktass var det jag. Hon skadade benet. Hon dog. Oj! Hon fick grön hustan. det corona? Hon bröt nasken. Vad är en nask för något? Det låter snösket. Jag antar att hon skadade benet eftersom hon heter asktas. Vad heter klanens föra medesink... Katt. Ah, medicin kat. <laughs> Det är lite sån här, har ni sett det här på instagram? Det här filter som är så Guess the gibberish. Det är lite samma sak här. <laughs> Silverstråle, korptas, flekblad. <laughs> eller tigerklo. Med medicinkatt, vad kan den här heta? Tigerklo. Inte är det flekblad väl, det låter ju dåligt. Silverstråle korptass. Ja det känns som någon av dessa. Ja det var 2 av 5. Läs böckerna noggrant. Ja okej, okay. vad fick jag fel på då? Jag tryckte inte ens på modermunnen. What? Vad är det här för bullshit? Ni såg! Jag har det här på film! Jag tryckte inte på de här, det står här ditt svar vid modernmunnen, det tryckte jag inte på. Jag är ganska på att jag tryckte vid fyrträdet, så jag hade haft rätt på den. Här också, jag tryckte på hon skadade benet men fick, hon dog. What? Jag ska falla rätt på den också, jag har fyra 4 och 5 hittills! Här var det nog fel, för, för här var det korptass, alltså och eller whatever. Jag sa fan inte flekblad. Quiz me, get your fucking shit together! Vilken kändis är du lik? Och om du fick göra vad du ville, vad skulle du gjort? Titta på youtube, gå till en nattklubb. Titta på... EJ! Hey! Yes bitches! Fucking right answer! Är du en spelnörd? Yes. nope. Nej, <laughs> Vet inte kanske. Eh, uh, nej, du, nej. Är du snäll? Jag kommer här jag random shitet igen. Haha, ha, ja, nej, jaha. <laughs> ja, det är väl. Eller, det beror på vem du frågar. Men ja, generellt, absolut. Vilken? Ey! Simon Lusetti, fuck yes! Du har och med vet rätt! Very good! Nej, ja, det är fan jag. Oh är bra. Ja, yes, no. Det är mycket sånna här random shit där man inte riktigt vet vad man ska svara, men nej det tycker jag inte. <laughs> Sus är bra, vem fan är Lullo? Ja, Okej, okay. Susu. Vad är det här för fucking bullshit? Det vet inte vad det här är! Susu. Okej, två av sex, är jag med fick inte ens bli mig själv. Tack så mycket för att du tittade jag tyckte videon var rolig. Och om du gjorde det och inte redan prenumererar på kanalen då får du jättegärna göra det. Klicka på ringklockan så att du notis när jag släpper någonting nytt och så vidare och så vidare. Vill inte när jag laddar upp nya saker, Va fan? släpp på ringklockan. Och följ mig på Instagram som sagt för att jag lägger upp massa saker där. Jag brukar även pusha när nya videos kommer ut så att du inte missar någonting. Tack så mycket till er som gör detta. Ni får ta hand om varandra kingskamrat, jag tycker att ni är helt fantastiska så ses vi vi ses. Hoj!